Vilken sträcka i det här diagrammet representerar entalpiändringen vid sönderdelningen av ammoniak? Ja, När jag ska studera entalpiändringen vid sönderdelningen av ammoniak så är jag egentligen inte intresserad av hur den här reaktionen går till. Utan jag är intresserad av vilken energi har mina reaktanter och vilken energi har mina produkter. Och I det här fallet då, så har jag mina reaktanter där. Och Mina produkter de befinner sig på den här röda linjen. Och Skillnaden i energi det är ju den här ökningen i energi som motsvaras av bokstaven A. Så Vilken sträcka i diagrammet representerar då entalpiändringen? Svar. Det är helt enkelt A.